Det är okej att jag ställer den här. Oh, den här salsichan, pikanta napoli, den är fantastisk. Den får boosta dig. Men du, vilket kalas vi har hamnat på. Det är bara att ta för sig. Själv kommer jag nog... Jag tar faktiskt lite vegetarisalami. Förresten, vad jobbar du med?